Jag ska visa det blir man åker motocross helt enkelt. Ja, då ser det ut så där. Det är min lilla syster förresten. Ja, men skit i det. Då ser det ut så där. Typ. Kan du vinkla benet och se? Så. Ja. Så ser det ut. Kom igen, så. Brännskada. Hon brände sig på avgåsröret. Som vanligt. De mesta skadorna händer så. Oh, ja, det var... Hej!